Varmt välkomna ska ni vara till avsnitt 78 utav min RTG. Och idag ska vi ta och avsluta weekly. Och sen ska vi även ta och öppna våra helt sinless sjuka weekly awards. Alltså, bästa någonsin. Och har ni gillat videon får ni jättegärna ta och droppa en tumme upp. Det hjälper mig jättemycket. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen. Så tar vi hoppar in i videon. Idag chatten, vi ska ta och avsluta weekly. Jag vet inte riktigt hur många matcher vi har kvar faktiskt. Vi har 12 matcher kvar har vi. 12 matcher och vi går 7-1. Vi torskade en rätt så tråkig match offstream gjorde vi. Men 12 matcher har vi kvar i alla fall. Vi ska försöka ta en rank 1, men gör vi inte det så är det inte hela världen va. Jag tänker också idag att vi ska ta och köpa en ny högerback. Jag har ledsnat lite på Cafu har jag. Jag är lite små på Lacafo. Jag tycker inte han är jättebra hans base liksom. Vi ska försöka hitta en ny högerback. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i FUT-champs? Gå in på YouSendY i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga. Och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OKA för att få 6% på hela din order. Tänk så här att vi ska direkt gå in på ECSPC. Jag tycker att den sidan är asnice för att hitta olika vissa spelare och så. Så går vi in på players och sen så sorterar vi här högerbackar, offensiva högerbackar. Ska vi se här om vi kan hitta någonting nice. Någonting, ja men hyfsat billigt. Vi vill inte köpa allt för dyrt. Pedro Porro har en av de bättre högerbackarna som finns ute. Det är väl just för hans, alla hans basic men även whipped pass plus. Och vi har ju även kemin där till Werner. Vi ska dubbelkolla här om vi kan få in om vi kan få in honom. Tappa två kemi, vart är det vi tappar? Tappa på Davis. Och vi tappar på Bastoni än. Just det, Cuadrado har vi ju. Vi har ju faktiskt Cuadrado. Men jag är ändå sugen på att bara testa. Jag är ändå sugen på att testa Pedro Porro idag. Vi kan gå ner lite. Vi gör så. Vi tar och testar honom. Det är kul att testa lite nya spelare. Jag tycker han ser helt fantastisk ut. Ja, men vi köper med en skugga gör vi. 34 000. 500 får vi betala. Vi ska se, vi måste nog byta lite tränare och så nu. Nej, vi har inte ens Premier League-kemin. Även fast vi lägger in Pedro Porro. Bastoni förstör all kemi, det är det som är grejen. Det är det som är det tråkiga faktiskt. Frågan om vi bara gör så här idag. Vi bänkar Bastoni för tillfället. Alltså, Saliba eller Bastoni, båda är lika bra liksom. Plus, Bastoni har inte fått uppgraderingen än. Och så får vi även 19.00 idag liksom, måndag kväll, så får vi en Cuadrado SPC. Så då kan vi dra in Bastoni igen. Men vi kanske gör så här bara för idag liksom, den här weekligen. Vi tar och testar Pedro Porro. Vi drar in Saliba igen. Bastoni får sitta bänk. Och sen så drar vi en, ska se här, räcker det med Bundesliga? Åh, undrar om vi har Kanada, för då kan vi få full kemi på hela laget faktiskt. Där har vi en Dean Man! Se Dean Man! Där då, vi hittar en kanadensisk tränare, det var inte så svårt som någon skrev. Och sen ska vi köra Bundesliga, då borde vi ha full kemi på Davis. Ja, har vi. Och vi har även full, ja, vi har full kemi på alla. Nej, men vi gör i alla fall så att vi hoppar in i Willity Week League nu. 7-1 går vi. Van der Sar, foot birthday mål. Una Batje, footbirth, det är Messi, han har gjort Jean-Felix. Era ärliga åsikter, vad tror vi att vi går idag? 7-1 går vi ju för tillfället. Hur avslutar vi? Om jag gör så där, vad tror ni att vi går då? Va? Vad tror ni att vi går då om jag gör så där med Fridolina Rolfö? Då måste vi gå lite beast mode liksom. Och vi börjar bra gör vi. 11 minuter in, 2 mål och vi har redan en rage quit. Nu är det Anna Van der Sar back to back. Schweinsteiger och Koeman. Nice, vilken boll från Davis. Ah, men det är bra. Vi spelar bra alltså. Det går undan chatten. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Van Dijk, röda Van Dijk har vi där. Mbappé, Predman. Jarro! Ja, det är ju så, alltså, vilket jäkla spel! Vilket jäkla spel! Nu då, Peter Cech i mål. Rolf för Kimmich, au. Stabilt lag, Müller måste vi tänka på. Müllers precisionsskott måste vi tänka på. Ja, men snälla! Någon!
Ah, det är mål. Ah, snyggt, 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 snyggt. Aj, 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 aj. Åh! Nej! Alltså, varför fastnar bollen? Där, ja. Gröntajmad är key där. Riktigt nice skott, alltså. Riktigt, riktigt nice. Det gör vi jättebra. Bra skott. Kom igen. Otrolig räddning. Nej, jag är det är där jag vill. Kom igen. Ah, jag ville köra i mitten. Jag släppte. Men jag släppte för sent. Aj, vilken choke. Vilken choke, vilken choke, vilken choke. Ja, vi här då. Check i mål. Roll för vänsterback. Spännande. Haaland. Aj, fan, vi ledde den rätt så rejält den strafflängen. Men sen så... Kanske ska fokusera på den här matchen. Skit i den förra matchen. Vad håller vi på med? Vad håller vi på att älta saker för? Jag tror jag kan bli fotbollsspelare vid 30. Absolut, Oka Gota. Om du tror på det. Och tränar hårt, då kan du absolut vara det. Jättebra, jättebra, kyligt. Vi liksom håller inte in sprintknappen en enda gång i det anfallet. Vi behöver inte göra det här. Jag tror att det är där vi börjar göra också. Man börjar tappa lite fokus. Håller in lite sprintknappar när vi inte ska. Och då, men vi kan vända snabbt alltså. Det är inga konstigheter så, va? Åh! Där har vi inte. Jag trodde att det gick till fel person där. Jag trodde Rolfa var offside. Och ser vi ju inte vara. Sånt är jag också jättesugen på att göra. Aj, fan. Ah, vi hittar in till Sebio, 85 minuter, nu åker vi! Nice då, vi tar en vinst, skönt. Riktigt skönt att vi bouncear back direkt och vi kan fortfarande gå för en rank 2. 18-2 kan vi fortfarande gå. 'Cause I want you and I need you. Koman, oh, Patrick har han på mitten. Kan vi? Stick då Davis. Testa! Vi testar och vi... Vi flyttar bra, gör vi. Herregud. Vi måste fokusera lite defensivt faktiskt. Oh my god! Och så kör vi lite... Ja, men vi kör ett ikonpaket eller ikonpick. Jättejättebra! Jättejättebra! Alexia! Poteas! Nej, men jag tänker ju hela tiden. Eller gör jag det? Fan, det är dåligt där. Det är ren och skär kaos. Ja, men det är otroligt. Jag trodde det var offside. Det är otroligt. 12-2 går vi. Kanonkul. Men rank 2 eller rank 3, det är så här. Det är helt skitsamma. Vad vi här då? Diego Jota. Ja, ah, spännande. Ja, ah, men det gick. Vissa helger har jag varit väldigt, väldigt grinig. Nej. Jättebra. Alltså, jag fattar inte!
chippar så jävla dåligt där. Grundtajmar en chip liksom. Men visst, ja, gör jag den för hård, ja det är klart att den blir ju... Gör så där istället. Alltså, vi är dåliga på tajma, alltså. Vi är rätt så kassa just nu på tajma. Men vi gör i alla fall mål. Hariola i form, vad är det jag ser? Bastoni, Kanté och Benson. Oj, vilken duo. Är det så i livechatten? Om ni inte har koll på någonting, då så frågar man. Och då får man ofta reda på svaret. Åh, det här är ju bra. Ingen aning, men det, jag känner igen det namnet. Nej, men snäll. Hon som står där vid stolpen. Hon står och glor. Vi använder väldigt mycket second press just nu gör vi. Nej, ingen. Alla står och glor. Måste göra lite byten alltså. Det vart mål! Vilket mål! Vilket jäkla mål! Alexia Poteas, vilket inlägg också från Pedro Barro. Nej, men alltså, det här är för passning! Vad är det för passning? Grinda lite skit va, som man kan få. Nej, men det är inte sant. Men vilket hem... Nej! Ja, men alltså, vad fan! Vad gör du, Pedro Porro? Vad gör du? Det är så dåligt där. Det är verkligen jätte dåligt. Nej, jag har packat den här, har jag. Run the foot market. Är det den foot market? Ah, shit. Vad dåligt. Vi är så ofokuserade. Jag blir så less på mig själv. Vad gör vi? Det är mitt tips till er chatten. Och sen mitt andra tips. Det är YOLO. Man gör bara en gång. YOLO. Tack. Ett sista läge då. För hans sista läge istället. Mbappé alltså. Sigge Gamer 08. Vilken. Herregud. Kanji Bastoni, Asinjon och Udogi. Bra. Bra! Don't let dreams be dreams. Don't let dreams! Be dreams! Ja, men skjut igår helst. Nice. Drömmen om rank 3, det lever. Två matcher kvar. Vad har vi här då? Guld Courtois. Vi har Paolo Futre. Rodrigo. Oh. Man går på lite lättare steg va? Hur har din dag varit då? Nice! Fan vad bra! Timo Werner! Timo Werner! Timo Werner! En match kvar. Vi behöver vinna den för att ta rank 3. Kan vi göra det? Ederson i mål, Akanji Bastoni, stabil... Sörlott! Nu får vi smaka inlägg! Timo Werner och grabbarna, ha? Hem med mittbackar. Eller hem med mittfält. Timo. Känner ni Timo? Han är där igen. Han är där igen. Nu här måste vi ut alltså. Vi måste ut på hörnerna. Han har Sörlott. Det här är ju en riktig mardröm alltså. Ja, alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jättebra.
Ja, men det är otroligt spel. Det är faktiskt otroligt spel. Otroligt. Ja, men det är ju för helt otroligt. Jag ber om ursäkt för att jag svär. Men det här, det är helt sjukt. Vad bra vi spelar. Det är bara att lämna nu, gubben. Det är bara att lämna nu, gubben. Hallå, vad händer? Men han chokar inte det här. Tack och godnatt. Vi tar och lämnar. Okej, okay. Han håller i. Han håller i, det är ju respekt alltså. Tröttsamt, 6-1. Snälla någon, vad är det för liv? Vad är det för liv och vad är det för mål? Kom igen! Sisingo! Vad fan är det jag ser? Mr. Sisingo! Lämna! Vad gör du? Där har vi ett. 7-1. Och vi tar en drank. 3. Där har vi ett. Foot birthday. Weekly. Belöningar. Rank 3. Vi tar 16 vinster till slut. Helt underbart. Helt underbart. Vad får vi? Vi får... Jäklar! Oh, får vi kampanj mixspelarval den här gången? 3 stycken 84 plus spelarval, men vi får 2 stycken 87 plus kampanj mixspelarval. Åh, jäklar! Vi får även 85 gånger 3, 85 gånger 2, 100 kopiket och 125 kopiket plus 85 000 mynt. 87 plus kampanj mixspelarval. Riktiga W rewards. Första gången vi öppnar dessa, men vi börjar med 84 plus spelarvalen. Let's go! Vad har vi? Vi tar och fortsätter. Nästa. Presnell Kimpembe Foot Birthday. Åh, jäklar. Det där är W alltså. Det där är ett W. Dock, jag vill inte vara negativ direkt. Men jag har sett att folk gillar inte riktigt honom. Men ändå, det där är riktigt jäkla W alltså. Presnell Kimpembe. Vad går han för då? Han går för ungefär 300k. Han har inga roliga playstyles alltså. 270k. Inte jättemycket. Det borde vara mer för ett sån här kort alltså. För ett Kimpembe-kort. Det borde han kosta mer. Men ja, sista picket. Sista 84 plus play-picket. Martin Nörgård, bra fodder ändå. Jag tänker att vi öppnar dessa vanligt, gör vi. Vi öppnar dessa vanligt. 4 spelare, 87 plus alltså. Kampanjmix. Vi kan få alla möjliga slags kort. 87 minst i rating. Vi tar och köttar iväg första. Åh, Pedro Porro. Men vi plockar väl självklart rating här, va? Vi får alltså en 90-ratad Ederson, 87 på Barrios, 88 Letizier och en 89-ratad Pedro Porro. Blir Pedro Porro 91? Ah, skitsamma. Edson är 90 nu, strunt samma. Sista picket, let's go. Let's go, let's go, vad har vi? Riley, Kelly, vi har Pedro Porro. Vi har Condanjo, vi har Pasquero. Ah, är Kelly dyr alltså? På riktigt? Ska vi bara ta Kelly? Det kanske är bara det vi gör. Vi kanske inte, vad håller vi på med? 680k för Kelly. Självklart har vi henne, självklart, självklart. Skit i Pedro Porro. Skit i Pedro Porro. Ja, men alltså, vilka jäkla pixens lägger. Vilka belöningar. Nu då, vi tar och öppnar 100k-paketet då. Så att en tradable 100k-paket från weekly belöningarna. Vad har vi? Jag tror inte vi har någon walkat, va? Span CM. Jo, men det är en Parejo. Dubbel kanske? Ingen dubbel. Vi börjar med en Parejo. Härnäst. Tradable 125k-paket. Vad har vi då? Vi har Foot Birthday! Det är tradable! Vad har vi här? Är det Barella? Barella! Barella! Vad är det för jäkla weekly rewards? Nicola Barella Foot Birthday! Åh, jäklar! Det här är ett galet, galet kort alltså. Shit, vad nice! Och där har vi en länk till Bastoni också. Han är tradable. Han ser tandlös ut dock. Senast jag tittade så var det en halv mille. Senast jag tittade, han har droppat. Okej, han har droppat. Jag trodde det var ännu sjukare. Men ändå, 360-370k eller någonting. Vi tar och säljer honom, tänker jag. Det är ändå mycket coins. Det är ändå mycket coins. Och vi har bra ytterbara, eller vi har bra in i mittfältare liksom. Vi har superbra in i mittfältare. Då
Absolut, hade vi kanske kunnat testa honom. Men han kommer då kanske ändå droppa lite pris. Vi tar coinsen, gör vi. Det är ändå riktigt jäkla nice alltså. Och sen kör vi näst sista paketet. Vi tar ett 85 gånger 2. Kan du fortsätta? Alltså vilka rewards alltså. Detta är de bästa rewardsen alltså så här allmänt. Fått väldigt mycket bra liksom. Där har vi 285er dock. Det är ju lite tråkigt. Och sen tar vi sista paketet. 85 gånger 3. Kan vi avsluta med foot birthday? Det kan vi. Titta där. Foot birthday. Vad har vi? Engels högerback. Vi börjar med brons. Vi börjar med brons. Men vad har vi bakom? Vad har vi bakom? Har vi något riktigt sjukt? Ingen ikon va? Eller kan det vara en ikon? Det är ju vitt på sidorna. Det är det inte va? Nej. Det är en stash. Det är dock en foot birthday. Det tar vi. Det tar vi.